Assyriska backen halkar lite grann och kan det komma läge då? Skapar man då, men så kommer det läget nu då. Inlägget och målet, stolpen träffas den! Aprem ut på högerkanten, snett inåt. Och Jakob finns ju... Ja, vänder om, snygg där, men... Ja, passningen, oh, är det... Läget, han går här och iskallt stänker man dit. Ja, den var inte utanför här. Hillemar går förbrilt. Han kan komma till avslut och gör lika läge. Och vilket mål han gör! Ja, så kommer läget och så avslutet distinkt. Vi har en tvåmålsskytt i matchen. De Prim får göra det där och han pekar just. Ja, passningen. Hillemar får fram den. Diaby. Oj! Här smätter man in två lika. Och vilken fullträff han får med vänstern. Sen då. När turan går här så kommer skottet och så blir det lite virvel. Den går ju i mål. Den rullar in över mållinjen. Retfullt, men vi har trash från den här lagen. Ska avsluta det. Oh, den. JIT. Så Salsinovic. Och läget kommer och där sitter ju 4-2. Och vi har en tremålsskytt i matchen. Ja, man håller den i spel. Åsberg nickar den. Oh, aj, aj, aj. En straff konstaterar vi. När Jakob ska göra sig beredd. Kommer straffen. Iskallt i mitten. 4-3 sätter vi.